EPA-traktorer har varit väldigt omdebatterat och omdiskuterat på senaste. Och nu har jag bett mig ut till Tyresö där jag ska få träffa en hel drös med grabbar som dagligen kör EPA. Och jag ska få hänga med dem, prata med dem och få deras tankar på saken. Så häng med! Det är lite av en livsstil. Det är inte bara transport för mig. Utan det är, jag lever och kretsar runt min bil. Jag känner frihet, för man kan ändå åka vart som. Det är ett transportmedel. När man har moppe, det är annan, för då kommer man inte köra på vintern. Det är bra att ha när man är i vår ålder, för att kunna ta sig till ställen. Majoriteten av mina kompisar har epor och vi brukar åka runt och hålla på. Jag andas med epa liksom. För mig är det nödvändigt tycker jag. Sen kan det hjälpa mig mycket med livet hemma, att gå och handla, hjälpa till och hämta brorsan, gå och handla mat och sånt. Så. Eftersom att jag bor 20 minuter från min skola och bussen går en gång i timmen, blir det ändå att jag behöver den för att kunna ta mig till kompisar och till skolan. Mopedbilar får ju köra i 45 km i timmen och epor får köra i 30. Vad tycker ni om det? Mopedbilar, de är ju typ så här 90% plast. Och sen epor är liksom en bil. En mopedbilar, det är i princip bara plast och de går i 45. Det är ju bara gjort av plast. Det är bara ramen och motorn som är typ metall. Mopedbilar är ju en moped med en kaross då. Medan en epa är ju egentligen en traktor, ett dragfordon. Den är inte menad för att man ska ha som transport, utan den är menad för att man ska dra tunga jordbruksgrejer med. Alltså om man krockar med mopedbilen 45 så blir det betydligt mycket större risk om man kör mopedbilen än om man kör en epa, för att den går ju sönder för liksom ingenting. Med tanke på hur den här är konstruerad och med tanke på hur en mopedbil är konstruerad så tycker jag att det låter helt crazy. Alltså där man får inte sitta mer än vad många säten som finns tycker jag är dumt. Men när man kollar i regelverken så är det ändå ganska förståeligt varför de har den skillnaden. De borde höja hastighetsgränsen också. Tycker ni att man borde höja hastighetsgränsen? På epor, ja. Ja. Jag tycker personligen att man borde höja dem. Med tanke på hur de används idag så är det ju, så hade det varit väldigt bra om de fick gå i 45. Jag skulle lätt kunna ha bälte på mig men får köra snabbare. Även om vi kör i 30 så finns det ju andra idioter i trafiken som kör om hastigt och vårdslöst, och då är det bra om man har bälte på sig. Om bälteskrav inskaffas, då tycker jag att man bara får sitta två liksom. Men om det inte är bälteskrav så borde man ju få sitta liksom, så att det inte stör chauffören. Och så tycker jag också att det borde vara 15 eller 16 års gräns på EPA, för att när man är 18, varför skulle man vilja skaffa EPA då om man kan ha bilkörkort liksom? Hur påverkas ni av drivmedelspriserna? Alltså för mig påverkar det ändå mycket, för man måste tänka på att jag kan inte vara ute varenda dag. Jag är väldigt lyckligt lottad och har en mamma som sponsrar. Jag försöker anpassa och väga mellan åka buss ibland och åka EPA för att kunna ha bensin för om jag ska ut med kompisen under helgen. Ja, jag har ju haft moppe och det påverkar också, men det är inte lika dyrt. Men jag kommer också behöva betala egen bensin, så att, ja, det kommer, jag ska behöva skaffa jobb. Jag tycker att de ska förbjuda epor, tycker jag. Jag tycker inte att det är bra. Jag tycker inte att man borde förbjuda dem helt i alla fall. Nu har jag fått uppleva EPA-livet på riktigt och få träffa olika människor som kör EPA. Tycker ni att vi ska bevara EPA-erna i Sverige? Ja! Håller ni med så får ni kommentera det här nedan. Eller tycker ni att vi ska förbjuda dem så får ni kommentera det med. Men jag hoppas att ni har gillat det här reportaget. Tack för att ni har tittat på Riks. Ha det bra!